Hej, jag heter Cassie och idag åker jag med Jocke som kör timmerbil. Vill du berätta lite om dig själv? Jag har kört timmerbil i 30 år. Det är det jag trivs med att göra. Ja, vad häftigt. Har du provat på någon annan körning än timmer? Jag har provat att köra lite flisbil, men det är jättelite. Sen har jag egentligen inte kört något annat, utan det är det här. Det är timmer du brinner för? Ja, det är det här man var med pappa ända som man var liten. Det blir mindre och mindre vägar. Ja. Det blir. Första stoppet, klockan är 4:30 på morgonen. Det där ljudsystemet. Fantastiskt. Ja, jag är jättetaggad. Hur vet man vilken timmerhög man ska ha? Det står på dem. Tänkte vi skulle ta granmassa först. Okej. Timmer är mycket lättare att lasta, det är grövre. Ja. Det är 1000, det är bara... Jag hade ju varit livrädd att köra på de här vägarna med min lastbil. Ja, det skulle du göra sen. Ja, det är just leran, det är det som är otäcka nu. Det är bättre på vintern för det går alltid att grusa. Ja, det är här man vänder. Nu drog jag i spärrventilen för Scania har inte maxi-break på frambromsarna. Så när jag hissar upp störbenen då blir det inga bromsar och grejer. Då åker man baklänges med störbenen. Aha. Nu fick jag gå ut och lasta alla år. Ja. Var kan jag stå någonstans så jag inte är i vägen? Absolut inte där du står nu. Nej. Störbenen kommer ut. Ja. Ja, vi gör det illa. Nej, men... Ska du se någonting då ska du väl stå bakom hela ekipaget. Ja. Jag börjar ju lasta bilen. Ja. Det är rejäla lampor på den här bilen. Men ser man runt om hur himla mörkt det blir i skogen på natten så ja, det är förståeligt. Så det här är första lastningen för dagen. Klockan är väl strax innan 5 någonstans. Ja, det är jättehäftigt att se en timmerbilschaufför in i action. Jocke verkar jättetrevlig och lugn och stabil i sin körning. Vilket gör mig trygg. Eftersom jag ärligt talat är lite rädd för att sitta bredvid. Liksom rent allmänt. Men det är kul. Det är pyttesmå vägar. Men ja, jag känner mig trygg. Bilen börjar snart bli full och vi har väl stått här i kanske 5-10 minuter. Nej, vad häftigt.
det är så man lastar bak till först. Det har jag aldrig tänkt på. Jag är så löjligt fascinerad. Det är kättingen. Wow. Jag hade ingen aning. Han är riktigt duktig. Det är kul att se någon som är riktigt bra på sitt jobb. Slår mig nu att det luktar riktigt gott. Liksom färskt trä blandat med skog, såklart. Det är väldigt speciellt att stå mitt i skogen och lasta timmer. Inte för att jag gör det just nu, men att få vara med. Vad duktig du är! Det såg himla smidigt ut. Ja, rakt och fint. Oj, oj. Spänner de åt automatiskt? Ja, här på släpper jag det. På bilen har jag. Vilken grej. Så jag är med mig 2 GoPros, nej 3 till och med. Och så extra mobil för att filma. Oj. Det där gick ju smidigt. Ja, faktiskt. Det var inte så noga heller. Tänkte vi skulle komma iväg. Ja. Jag sa också, jag kommer inte filma så mycket när det är mörkt, men ändå filmar jag allt tror jag. Men det är så bra lampor också, så det syns ju vad du gör. Hur mycket väger vi nu? Hoppas runt 64 eftersom vi kör på vikt. Vi får bara betala upp till 64 ungefär. Okej.